Varmt, varmt, varmt välkommen till Framgångspodden, Mikael Dahlén. Lika många varma tack minst. Ja, tack, tack, tack. Jag tänkte på det förut, man ska tacka. Någon gång så att man ska tacka, jag vet inte vad jag fick det för, om det var Gandhi eller vad. Man ska tacka tre gånger. Det låter som en väldigt smart person, ja. Ja, men du har varit med nu tredje gången, men nu ska vi prata om lycka, vilket är fantastiskt. Det förra avsnittet blev ju också en total succé. Det var jättemånga som skrev om det och det kom in jättemycket reflektioner. Men det var ju lite, det var ju att ta din ekonomiprofessorsida. Mm, nu verkligen. Är det lite grann lyckoforskarsida. Ja, då, de hör ju ihop tycker jag. Absolut, men det är lite olika sidor. Mm. Ja. Och om man skulle börja med, du har en massa tatueringar på dig som jag också inspireras av. Mm. Om du skulle välja två tatueringar och berätta vad de står för kopplat till lycka, vilka hade du valt då? Två tatueringar. Nu vet jag tusan om jag skulle välja någon av dem som syns egentligen. Jag har ju på armarna och... Jag tror du skulle säga att du har en på levern. Att du har gjort den. Jag har en på lungan. Du gjorde alltså genom akupunktur. Genom. Nej, den är fortfarande kvar på att göra listan. Men jag väljer den här då. Som är, känner man igen, symbolen från vägarbetesskylten. Arbete pågår. Så påminner jag mig själv att jag är inte färdig. Jag är ett pågående arbete som jag ser fram emot att fortsätta jobba med. Att utveckla mig och göra nya, roliga, spännande saker. Det är en av dem. Du kan hålla upp den här så ni som kollar här på YouTube kan se. Det är alltså en vägarbetesskylt med en hen som står. Precis. Man ser inget tydligt kön på personen. Precis så. Förstår. Ja. Mm. Och den, när du kollar på den, vad förändrar det dig då? Är det att du ska med lekfull, är det att du ska med öppen, eller att du ska inse att du måste jobba konstant hela tiden för att inte tappa tempo? Eller? Nej, mera lekfull och öppen. Och att inte jobba mera i bemärkelsen att det är saker jag ska laga eller fixa som är fel. Utan tvärtom, jag behöver inte frustreras över att jag inte är och gör så bra som jag skulle önska. Utan tvärtom, se fram emot att jag kommer bli lite bättre på det. Att jag kommer kunna utvecklas, komma på nya idéer, lösningar och hoppa på nya möjligheter. Och våga, utan ens veta säkert vad det är, ändå se fram emot det. Att kunna börja varje nytt år och kanske rent av varje morgon med att idag, om jag är öppen så kommer det säkert kunna hända någonting kul som jag aldrig har gjort förut, men som kommer få mig att växa. Det är jättebefriande och ett sätt att njuta av att jag inte kan allt redan nu och inte ens vet vad jag kommer kunna sen, men njuta av det redan nu. Mm. Fantastisk insikt. Om du skulle vilja en tatuering till då? Ja, men vi tar väl de här som vi ser. Alltså, det ser ut en av de där. Tänkte jag på direkt. På dina fingrar så har du massa sådana här som när man sitter och spelar Yatzy. Och sen så... Ja. Alltså poker. Och så här, 1, 2, 3, 4, 5 och så gör man ett streck. 1, 2, 3, 4, 5 och så gör man ett streck så här. Den är jättebra. Nej, det är inte antal människor jag har mördat. Ja, det var det jag tänkte. Men jag har faktiskt, för att säga det, jag har träffat en person som hade dödskallar på hela kroppen. Och så här, lite överallt var så här, typ så här, en mitt på magen, en på i högersidan på bröstet, en på halsen, en på det. Och då frågar jag den här. Det här är också värt att veta, en buse. Vad är de där? Och då skämtade han med mig, nej, men det är så många jag mördat. Men sen funderar jag på, jag vågar inte fråga mer då, men tänk om det var det. Och det här är en person som har suttit inne 10 år i fängelse. Det låter som något av de där monstren jag träffade när jag skrev boken Monster. Det finns ju sådana människor. Det gör det, dessvärre. Men till saken, det passar väldigt bra. Det här är de 15 första slutsålda föreställningarna på Dramaten som jag gjorde av min föreställning om lycka. Ja! Därför att jag blev så fantastiskt glad när jag fick frågan, som också kom, tror jag, mångt och mycket för att jag var öppen och gjorde lite olika saker så att jag hamnade på deras radar.
Och jag kände, kan jag det här? Nej, men jag vill hemskt gärna lära mig. Men sen när premiären närmade sig, det var tänkt att det skulle vara fyra föreställningar, så blev stressen påtagligt. Jag har ju aldrig stått på Dramaten, Sveriges nationalscen, göra en föreställning. Kommer någon komma överhuvudtaget? Jag föreläser ju jättemycket, men det är ju oftast för folk som gör det på något sätt i arbetet. Det är ett branschseminarium, ett företagsevent, politiker eller någonting sånt. Nu ska folk komma helt frivilligt en fredagkväll eller lördagkväll eller vad det är. Kommer folk göra det? Och vad kommer de tycka när det inte liksom referensramen är att ja, men det här var ju lite underhållande och insiktsfullt för att vara ett politiskt seminarium eller framtidsseminarium eller något, utan det här ska vara på en kulturinstitution. Hur kommer folk tycka om det? Och så började den stressen komma, så jag kände att jag kommer att ha svårt att njuta av att de fyra första föreställningarna sålde slut direkt, och så lades det på fler och fler som sålde slut, och jag skulle stå på scen där jag tänkte säga, jag kommer inte kunna njuta av det här fantastiska så mycket som jag skulle önska när jag är mitt uppe i det och jättenervös varje gång jag går på scen och ska leverera där. Så jag gör tatueringar som påminner mig om var och en av de här föreställningarna när jag fick stå på den scenen. Wow. Fullsatt och göra något jag aldrig kunde drömma om att jag skulle göra. Och varje gång jag tittar här nu så blir jag glad. Ja, och kan faktiskt njuta så mycket mera av det där härliga som jag inte kunde göra då när det hände. Och det där skriver du också om i den boken som jag läste nu, som jag tycker var helt fantastiskt också. En liten bok om lycka. Ja, jag blir så glad för det. Ja, och det där är ju du pratar om, att man ska gå tillbaka och tänka på saker som har gått bra. Mm. Att man ska så här återuppleva dem. Mm. Kan du berätta lite mer om det? För det är det som mycket av dina tatueringar handlar om också. Ja, precis så. Nostalgi har ju varit ända sedan ordet uppkom som en sjukdomsbeskrivning. Någonting negativt i våra sinnen. Gå där och vara nostalgisk så man inte har något bättre för sig. Och det kommer ju som en sjukdomsbeskrivning av schweiziska legosoldater som sökte hjälp eller ombad söka hjälp för att de gick och tänkte på hur mycket härligare det var när de var hemma istället för iväg på en främmande plats i världen i krig. Det är inte funktionellt. Nu ska du kriga, inte gå där och tänka på hur det var förr. Rent liksom psykologiskt och själsligt så är det ganska lätt att förstå att det måste kännas väldigt mycket bättre. Det är ett sätt att överleva. Att minnas det här härliga som fanns där förr, som jag förhoppningsvis får återuppleva. Och fortfarande tänker vi lätt så. Men det är något fantastiskt med att vara nostalgisk och återuppleva. Det är en av förklaringarna till varför du i genomsnitt blir lite lyckligare med varje år du blir äldre. Man blir det alltså? Ja, att du samlar på dig fler och fler lyckostunder och erfarenheter. Du liksom låter din lyckobank växa lite hela tiden. Och ju äldre du blir, desto mer tillåtande blir du att gå tillbaka och inventera den lyckokatalogen, det lyckolagret, och se vad härligt som finns där. Äldre människor är de lyckligaste människorna, trots att de inte kan göra en massa saker som de kunde göra när de var yngre, som vi kan göra som är yngre. Men de kan njuta av en väldig massa fler saker. Det känns som att de uppskattar mer saker. Gjort. Ja, och de tillåter sig att göra det, vilket vi inte alltid gör. Och det här tycker jag är häftigt, att hjärnan är så fantastisk, så makalös, att den registrerar ju hela tiden allt vi gör och upplever i en sån takt och en sån omfattning att vi inte ens är medvetna om det. Det är rätt, efter det är det som förklarar allt sånt här som subliminal perception, funkar eller funkar inte. Subnimial. Ja, det här att du uppfattar saker som du inte ens vet att du uppfattar. Går det på något sätt att plantera saker i det där? Och man pratar om den här Coca-Cola-reklamen, ja, väldigt typ länge sånt. Sedan när man bara, ja, bam, gör en milskum Coca-Cola och sen köper mer folk Coca-Cola än Pepsi. Precis, och hypnos är ju samma tanke också. Att få hjälp att gå tillbaka och hitta saker i huvudet som du inte vet att du har och så vidare. Allt det där grundas i alla fall i att hjärnan lagrar en massa olika saker som du är för upptagen med. I mitt fall att vara stressad över, kommer folk komma på den här föreställningen och
kommer de tycka nu när jag står här på scenen? Så jag inte riktigt upplever skratten som kom där. Samspelet jag hade med Johan Ulveson när vi freebasade lite i någon sketch. Så. Det går att gå tillbaka till. Dels att njuta av under en längre stund. Därför att nuet är väldigt kort. I efterhand går det ju precis som på en skärm. Du kan köra slow motion, njuta av det. Men du kan också se och hitta saker som du inte ens märkte där. Alltså, det är häftigt. En sak som jag tycker var jätteintressant att se, det är att, du ska ibland så här, det är aldrig för sent att ha en lycklig barndom. Ja. Och det känns verkligen som att det är mycket lättare att tänka tvärtom. Att man klagar på sin barndom och gör att den är skyldig till det jag är idag. Var den har skett så är det min mammas fel. Det är min pappas fel. Att jag inte kan hitta rätt i en relation. Att jag vågar söka det jobbet var för att min mamma sa alltid till mig. Eller min pappa tryckte alltid ner mig i det. Att det är lätt att göra tvärtom. Att man återupplever en dålig barndom. Eller låter sig se det här dåliga i det. Medan du skrev så här, det är aldrig för sent att ha en lycklig barndom. Ja, för mig har det varit bokstavligt så. Jag brottades mycket i min barndom med att mitt huvud funkar lite annorlunda, så att jag hela tiden kom på tvärs med skolan. Och att jag funkar lite annorlunda socialt också och kom lite på tvärs där också. Jag har inte sparat foton från barndomen så mycket, fick jag en fråga om, för att jag ville inte befatta mig med det. Men nu när jag på senare år gått tillbaka och har tiden att titta på det ur flera perspektiv, så hittar jag saker jag verkligen uppskattar i barndomen och har gjort mycket bra för mig. Jag skulle inte vara allt det jag själv tycker är positivt med den jag är nu utan den barndomen. Jag kan se en massa andra saker i barndomen nu än jag gjorde då. Jag värdesätter min barndom mycket, mycket mer nu. Tycker du att man ska göra det? Är det bra att göra det? Ja, jag ska inte säga att barndomen är just det vi alla ska gå tillbaka till, men att faktiskt gå tillbaka och njuta av det vi kanske njöt av redan när det hände, men nu kunna njuta av det ännu mera. Det är inte som förr i tiden jag växte upp när man spelade in saker på VHS-kassetter, heter det, videoband, och spolar man tillbaka och tittar, till slut så slets bandet ut, det kan inte se hur många gånger som helst. Men nu är det digitalt och hjärnan har alltid varit digital, så du kan se, spola tillbaka och se hur många gånger som helst. Mm. Det är ju rätt fantastiskt. Njuta fler gånger än bara en när det händer. Men det finns också, jag är säker på, i allt du upplevt så finns det någonting du inte riktigt såg då. Även i det du njöt kan du hitta någonting extra som du inte har njutit av, för du har fullt upptag med att njuta av den här biten. Jag njöt av pommesen. Men jag var så upptagen så jag njöt inte, men minns nu att det är jäkligt god sås till också. För att ta ett väldigt trivialt exempel. Men det funkar, det gör det. Men om du ska ställa dig på scen, eller om du är hemma och mår dåligt eller vill känna dig mer lycklig, har du något minne du kan gå tillbaka till, eller något foto du kan titta på, eller har du någon sån här liten boost från förr som kan boosta dig? Ja, jag kan njuta av tidigare gånger jag har stått på scen som gått bra, men sen kan jag faktiskt, apropå att göra om den olyckliga barndomen till lycklig, så kan jag göra om bombningar på scen till någonting jag i efterhand uppskattar också. Det blev en obekväm tystnad när jag drog något skämt som inte alls funkade. Men jag kan ju skratta, och vi kan båda nu bli på ganska gott humör när vi bara får bilden av hur jag står, till exempel förra våren i Litauen. Ja, i Vilnius där på inte kanske den lättaste Litauen i februari. Det är en ganska tuff starting point. Ja, där, bara där är det inte helt. Och jag börjar med någon sånt här ganska grovt skämt som funkar bra hos folk som känner mig och vet att jag har en tendens att vara ironisk. Men där, bland alla fastighetsekonomer och vad det nu var, i skjorta och slips, 400 grånade herrar. Jag slänger ur det där skämtet i början och hör hur det liksom flyger längst bort över alla suven till slutet av den här aulan, och pang, slår i väggen och stendör. Aj, vilken ångest. Var det tidigt eller? Ja, det var precis i början. Och då visste jag, okej,
Det här blir 45 60... långa minuter. 45 långa minuter alltså. Men vad mycket glädje du och jag har av det här nu. Och förhoppningsvis ni som lyssnar på det här också. Det är så mycket mer samlad glädje än smärtan det gav mig och de här fastighetsekonomerna under en kort stund för ett år sedan. Blir du svettig eller? Ja, lite svettig. Men jag liksom, det här har ju hänt. Jag har bombat fler än en gång. Och gör det fortfarande. Men nu har jag liksom, nu har jag lärt mig, jag älskar det, nu har jag lärt mig att jag kommer uppskatta det här i efterhand när jag pratar om det. Jag kommer skratta åt det tillsammans med andra. Så nu kan jag till och med börja uppskatta det lite när det händer. För jag ser fram emot när jag ska berätta om det här för andra och vi ska sitta och glädjas åt det. Det är så bra. Så jag bombar inte avsiktligt för den skakens skull, men jag kan ändå, när det väl händer kan jag liksom ändå känna. Du ser en positiv grej här, att nu är det, ja, men jag tycker att den är fantastisk. Framförallt att man kan, det var ju liksom, det var Nelson Mandela som sa det, att det finns inte någon situation som det inte finns något ljus i. Och även i den situationen när du står där så kan du fortfarande också se ett ljus i den just då, fast det känns som att du vill sjunka genom jorden och sen slänger folk äpplen på dig. Ja, den är så bra. Det är klart att han säger bra, så bra saker. Ja, och jag tänker ju ofta på det att det är inte allt du kan påverka faktum här och nu. Men du kan påverka hur du ser på faktumet. Det är en typisk sån sak, verkligen. Har du hört den, bara dra den nu? Jag är så fascinerad av den. Men Nelson Mandelas, vad han gjorde, han satt ju 17 år i fängelse. Och sen så efter så blev han Sydafrikas president, och då hade han en stor så här bankett, eller bjöd in alla, de ska fira att han är president då. Och vet du vilka som satt längst fram vid hans bord? Det satt folk som hade torterat honom i 17 år. De som hade bland annat en gång så bad om han gräva sin egen grav, och då när han hade grävt sin egen grav så puttade de med han där i, och han tänkte okej, nu avrättar de mig. Men då ställdes alla fångvaktarna och pissade på honom istället. Och sen så gjorde de massa sådana saker. De satt där och bara, nu ska du sitta och hugga det här berget bara i veckor. Helt lönlöst, men så här obestämd tid. Och sen längst fram så satt de. Och då frågade folk, varför, när du satt i fängelse, varför låter de här fångvaktarna sitta vid samma bord som dig? Hur kan du göra det? De har torterat dig, de har behandlat dig som skit. Och då sa han att om jag inte hade låtit dem göra det så hade jag fortfarande varit kvar i fängelset. Ja, så bra. Så. Inte låta ditt, fantastiskt, inte låta ditt förflutna hålla dig i fången så. Och det är det som är så lätt. Och det är kopplat det här med lycka också. Med alla de saker vi ska hoppa in och prata om nu. Att det är så lätt att man låter det förflutna. Förflutna barndomar eller förflutna påverkan hur jag mår idag. Eller någon man ogillar. När jag hörde om det här nu, bara för en vecka sedan. Mm. Så ringde jag upp en person som jag hatat under lång tid. Som har kört kniven i ryggen på mig något brutalt. Och gjort så att jag har mått dåligt under 3 år. Jag ringde upp den personen och sa det nu att jag har förlåtit allting. Och sen så pratade vi 20 minuter i lördags. Och det kändes jättebra, för att det är samma sak där, att jag har varje natt jag har gått upp under flera års tid tänkt på honom när jag gått upp och kissat. För på något sätt har den bara slagit mig. Och jag har, när man ligger och sover och bara innersta tankarna kommer, så har den tanken funnits kvar. Att man har känt sig så sårad. Men förlåtande. Det är också en stor. Hur ser du på förlåtande? Jätteviktigt. En viktig del som vi lätt glömmer är att förlåta oss själva också. Apropå lyckoforskning och den här boken, så var det en grej som jag valde ut. Jag ville att det skulle bli en liten bok som heter En liten bok. För att man snabbt ska kunna ta den till sig, trots att det är ett väldigt stort ämne. Och det fick jag såla ganska fritt. Men det kände jag var så viktigt att ha med. Att du ska tro på dig själv, det gör att du vågar mer, är öppen för att bra saker kan hända och öka sannolikheten att det händer. Men också att vara förlåtande mot dig själv. Det är okej när du inte alltid lyckas, när du inte alltid är bra på saker och ting. Det är okej att du har gjort misslyckande, dåliga saker förr. Det är extremt viktigt att förlåta sig själv, att vara snäll mot sig själv. Och det gäller i högsta grad mot andra också. Därför att annars, som du säger, så kommer de fortsätta hålla dig fången. Och det häftiga är också, jag har också haft kontakt med människor som gjorde livet jobbigt för mig och min uppväxt och så.
senare. Och när vi sen har pratat så märker jag ju att det har gjort mycket för mig, men mycket för dem också. Att de, tvärt emot vad jag har trott, har gått och grämt sig över saker som hände, men inte riktigt orkat, kunnat hantera det själva. Så att liksom mötas i det och förlåta sig själva och varandra är verkligen guld värt. Mm. Jätteintressant det här med att säga att man ska förlåta sig själv. Mm. Det är väldigt lätt att man klandrar sig själv. Ja. Och det har jag gjort också. Och jag pratade med en kollega till mig som heter Christer Kauppi. Shoutout till dig. Men då pratade vi för 2-3 år sedan. Och då pratade vi om saker som man har någonstans inne som man har ångest över. Något som man kanske inte ens berättar, men man har ångest för själv. Då pratade vi om det båda två. Och då sa han så här till mig att, för jag sa att det är någonting som jag har, det här är jag jätteångest över. Och sa han, det där är ditt gamla jag, Alexander. Skulle du göra det idag? Så jag, nej. Bra, då är det ditt, det har hänt för länge sedan, det är ditt gamla jag. Det är inte du idag, vilket gör att du är en ny version av dig själv. Mm. Och det är inte du idag, vilket gör att du kan släppa det och gå vidare, för det där är inte du. Ja, det är mycket i den här också, eller hur? Att faktiskt förlika sig med att du kommer att utvecklas och förändras och vara någon annan. Och du är inte samma som du var för 7 år sedan. Låt inte den personen heller diktera ditt liv. Hur ser du på det där med förlåta sig själv då? Finns det något annat man ska tänka på där? För det kan nog vara en av de värsta sakerna i också, att man inte känner sig lycklig och bra, att man har för hårda röster mot sig själv. Mm. Verkligen, det är ju både att du själv har höga förväntningar på dig och upplever att andra har höga förväntningar på dig, så kan du straffa dig själv för att du känner att du kanske har gjort någon annan besviken eller inte levt upp då. Det blandar vi ofta ihop också, som är viktigt att inse att folk tänker inte så mycket och dömer inte dig så mycket som du oroar dig för, därför att de liksom du är rätt upptagna och oroliga för vad folk ska tycka om dem. Så det kommer du jättelångt med faktiskt, och påminner dig själv om. Det är en sån del. Det var bland annat därför jag gjorde det här ögat. Mm. Därför att när folk började känna igen mig mer på stan, så märkte jag ju att många tittar. Och du vet, man direkt känner igen när några i ett sällskap precis stunder in och har sagt, du vänder inte om nu, men bakom står. Man ser när folk inte tittar på en. Ja. Och det där stressade mig jättemycket, för jag hade en tendens att alltid tänka att nu har de sagt någonting dumt om mig. Nu har de suckat och ojat sig över den här knasiga saken jag sa i tv eller på någon föreläsning eller var nu är. Och jag blev superstressad över det. Tyckte det var jättejobbigt. Undvek att vara ute så mycket överhuvudtaget. Tills jag var på den nivån ändå, att du kände att du mådde så pass dåligt. Ja. Tills jag bara bestämde mig för att tänka, men det är bara blickar. Blickar i sig är inte farliga oavsett var blickarna kommer ifrån. Så det är okej att folk tittar. Och när jag då inte gömde mig eller tittade bort, utan faktiskt tittade tillbaka, så kunde jag märka ofta att de kunde le och nicka. Ibland ledde det till att någon kände sig trygg nog att säga, du, jag känner igen dig från, är du inte? Och att de inte alls dömde så mycket och baktalade så mycket som jag var orolig för att de skulle göra, av vilken anledning det nu var. Och det gav mig jättemycket och gjort att jag vågar mycket mer nu om mig själv. Ja. Väldigt värdefullt. Ja, jag förstår det. Det är lätt att man har den där katastroftanken i huvudet som när jag började föreläsa också. Man tänker, vad ska alla tycka och tänka? Nej, men jag måste bara ta den också här. För vi pratade inte om det i senaste avsnittet, men du har gjort så att jag har vågat måla naglarna och göra det. Och nu är det här en del av min personlighet. Och det var ju sen första avsnittet jag hade med dig, som också är fantastiskt bra. Där du får höra istället att vi pratar om när du körde framgångspodden, fast du intervjuar mördare istället. Och runt i världen. Helt, alltså jättefascinerande, som du också släppte en bok om. Vad heter boken nu igen? Monster. Monster, ja. Monster, jätteintressant bok. Men då pratar vi om helt annat. Därför är det så kul. Vi har kört 3 avsnitt nu och pratat om helt olika grejer. Ja, verkligen. Men en man med många hattar.
Men till den här grejen, för den tycker jag också är så viktig, för att den har påverkat mig otroligt mycket, att jag satt ju med fördomar på dig som ekonomiprofessor. Varför är du inte som alla andra? Varför ser du inte ut som alla? Varför beter du inte som alla andra? Och varför har du målat dina naglar? Mm. Och det är ju något som, när man gör en sån liten grej som går mot normen, så har ju man har ju fördomar i hjärnan. Man måste på något sätt tycka och tänka, är du ett hot? Är det bra? Vad är normalt? Och sen är det som att du om någon vet hur hjärnan fungerar, men man reagerar på det som är annorlunda, för man kan inte reagera på allt som går normalt hela tiden, för då skulle hjärnan sprängas. Ja. Och då så kommer du in och gör någonting, bara, vad är det där? Och så reagerar på hjärnan, varför har en kille målat naglarna för det så här? Och sen måste jag bygga upp min sanning om det. Men jag bestämde mig i alla fall för att göra dem, för att jag kände att det var jätteläskigt att göra det. Och sen dess så har jag gjort det 3,5 år nu. Så har jag kört dem. Jag älskar det. Varje... Jag älskar vilken skillnad du har gjort genom det. Vilka ringar på vattnet det har spritt. Det är typ så här, det är jätteofta, inte varje dag, men väldigt ofta som det är någon som skickar till mig att de har vågat göra sina naglar och att de har, och för min del är det flera anledningar varför jag tycker det här är bra också för mig. Det är att dels att jag vågar gå mot normen. Mm. Jag inspireras av dig och det du har gjort och vågar sticka ut och göra. Sen finns det jättemycket andra positiva effekter på det. Att man vågar någonting som andra inte gör och sticker ut med jämlikhet. Mm. Att vad är det som säger att en kvinna är en kvinna, en man är en man och du måste göra så här, du ska göra det här och så. Så att för mig så tycker jag också det är en jätteviktig aspekt där man visar att varför kan inte, jag får många barn som hört, varför kan inte killar göra det här? Varför jag håller med. Det vara? Verkligen. Ja. Verkligen. Ja, jag la ju ut några bilder på mig själv i klänning i Instagram och Facebook. Next level, next level! Som jag älskade. Nej, gjorde du det? Jag har aldrig känt mig så fin. Tidigare i, det var nog förra årets upplaga av Mikael Dahlén. Ja, precis. Men vilken, vad många reaktioner det väckte. Precis som du säger. För att det är någonting som rubbar lite och får folk att tänka efter. Varför gör han det där och varför reagerar jag som jag gör? Vad är det tecken på och så vidare. Först då blir vi liksom varse de normer vi har som i sin natur är grejer vi inte tänker på, som bara finns där någonstans, som vi tar för givna liksom. Och det är så viktigt att rucka på dem ibland, och särskilt som du säger det här med manligt och kvinnligt och så vidare, är också en tatuering här på. Ja, det är en manligt och kvinnligt som sitter ihop. Mm. Jag brottades också med när jag växte upp, att jag växte upp i ett område där det stort sett bara var ensamstående mammor och deras barn, så knappt en vuxen karl förrän jag var myndig. Och där blev det på något som så här motreaktion nästan, så blev det ett väldigt machoklimat som jag aldrig klarade att leva upp till och alltid har brottats med att inte vara manlig nog. Men att påminna att det tycker jag ju är en superkraft. Att inte vara manlig nog, det tror jag vi alla vinner på. Att inte vara manliga nog eller kvinnliga nog, utan att utnyttja och vara hela våra varelser. Ja, verkligen. Och jag måste nu bara också säga något som, du gör mycket tatueringar. Alla betyder någonting för dig. Mm. Jag pratade med dig lite grann innan, jag sa ju det, Mikael, ge mig någon utmaning. För att när man väl har dig här, då vill man ju också se. Mm. Var nästa ska bli. Mm. Och då sa ju du att jag kanske ska börja tatuering. Något som påminner mig varje dag, eller något som betyder mycket för mig. Mm. En tatuering på handen som, eller på halsen, eller någonstans där du själv kan se den och ha nytta av att den påminner dig om någonting som är viktigt, men ändå är lätt att glömma bort i livet som blir suddigt av bara farten. Men som också likt naglarna är någonting som andra ser, som kan vara lite jobbigt för dig, lite utmanande, men också blir en sorts isbrytare som får dem att börja tänka till och får er att mötas på helt andra sätt. Vilken tatuering av alla du har brukar vi mest reaktionen på? Eller? Ja. Bra fråga. Jag tror, har det varit jobbigt kanske för dig att göra de här tatueringarna? Eller har det bara varit, eller har det varit lugnt? Det var rent bokstavligt jobbigt när jag började, därför att jag började på halsen och fick då gå runt till några olika tatuerare som sa, du vet att det är stigmatiserande att ha tatueringar på halsen, tatueringar överhuvudtaget. Ja, man är kriminell. Eller? Ja, så vi vill helst att du har gjort en sleeve först och verkligen vet vad du ger in på. Ja, nej, men jag vill ha någonstans där jag verkligen ser, det hela poängen med det hela.
Ja, det gör vi inte. Men jag har haft naglar i flera år och det är också stigmatiserande. Så jag tycker nej, jag vill inte. Så det tog ett tag innan jag hittade en fantastisk tatueringsstudio. Shout out åt Carnival Studio, Tom och Håkan. Men sen, ja, de första på halsen reagerar folk lite över. Men sen har ju det likt naglarna blivit någonting som... Din identitet och sådär. Ja, precis. Mm. Men någon folk ofta reagerar på är mute-knappen. Mute-knappen? Mm. Ja, du kan visa upp den här. Man ser hur den ser ut. Mute-knapp. Okej. Okay. Mute. Och vad står den för? Den står för att stänga av ljudet ibland. Jag växte ju upp med vad jag trodde var en förbannelse, väldigt dålig hörsel. Trasiga öron som de försökte laga igen och igen och igen, vilket jag är jättetacksam för, men aldrig fick ihop riktigt. Så jag hörde ju inte så bra vad folk sa om mig och till mig och så vidare. Men sen insåg jag när kommunikation blev mer skärmbaserad och helt plötsligt kunde jag se allt som sägs om och men, att det är en välsignelse att stänga av ibland. Jag hade inte blivit den jag är om jag hade lyssnat på vad alla sa om vad jag borde göra. Eller om mig, vad som var dåligt och så vidare. Utan då hade jag inte kunnat och inte vågat göra mycket av det jag gjort, tror jag. Och det är en påminnelse nu ibland att stänga av. Jag måste inte höra vad alla andra säger innan jag provar något eller efter. Och vi hoppar vidare. Mm. Och då ska vi gå in på... Något som jag tyckte var väldigt intressant också, men det är att man ska välja sina föräldrar med omsorg. Vad menas med det? Mm. Det där brottades med förlaget tyckte, kan du ha med i det här kapitlet, det är för konstigt. Men jag tycker det är viktigt att faktiskt konstatera att dina föräldrar påverkar din lycka, vare sig du vill eller inte. Och det rent genetiskt är det så att med ganska många procent, beroende lite på hur man räknar, men mellan 30-50% av din baslycka. Hur du känner dig när du vaknar på morgonen. Är du en sån som vaknar med ett leende på läpparna eller tycker det är lite tungt att ta dig ur sängen? Upp till 50% avgörs av dina gener. Mm-hmm. Det kan ju verka jobbigt och hemskt, men för mig var det väldigt befriande att bara konstatera att det är inte jag som gör något fel i livet som gör att jag inte vaknar upp med ett leende på läpparna varje dag som andra gör, som jag tycker är fantastiskt. Utan det är så jag är genetiskt. Och det är där jag ska utgå och göra allt jag kan göra för de resterande 50-70%, som är jättemycket, som jag kan påverka. Så håll inte på att frustreras över hur jag vaknar på morgnarna och att jag inte verkar funka riktigt likadant lyckomässigt som andra, utan min lycka är genetiskt i stor del min lycka, och nu ska jag göra det bästa jag kan av den. Så det är den ena delen. Den andra delen är att dina föräldrar påverkar dig också, finns det i olika studier bevis på, rent socialt. Inte så jättekonstigt. När du växer upp så umgås du mycket med dina föräldrar, som påverkar ditt förhållningssätt till dig själv, till att må bra. De blir dina förebilder på olika sätt som färgar dig mycket. Och det är fantastiskt om man har föräldrar som gör någonting jättebra för dig där, och jobbigt om man har föräldrar som inte gjort det. Men också om du vet om det, så är det ju någonting du kan försöka göra det bästa av och hantera när det inte är bra. Att försöka motverka det. Och jag tänker på det som i Japan, så är det rätt häftigt. Där har de ju i kulturen att adoptera varandra. Att bli, alla har en adoptivförälder och är adoptivförälder till någon annan i Osaka till exempel. Som gör att jag vet om att det finns någon som alltid bryr sig om mig, värnar om mig. Om jag har det tufft socialt, även om jag har det tufft ekonomiskt, så finns det någon som alltid finns där för mig. Och det tycker jag är häftigt. Det tankesättet, att jag kan inte välja mina genetiska föräldrar, men jag kan välja mina sociala föräldrar och kan ha en fantastisk bonusfamilj där med 1, 2, 3, 4, 5 mammor, pappor, allt vad man vill, för det där sociala påverkas jättemycket, bara veta att det finns någon där. Spännande, jätteintressant. Vi hoppar vidare på nästa sak då, tro. Mm. Och där har jag också så här många spännande saker, och en var ju att
man gjorde en studie på 40 000 muslimer som kände sig lyckligare under Ramadan. Mm. Att man ska tro på någonting gör en lyckligare. Sen var det någon också med så här, Karolinska med placebo lyckopiller. Mm. Tro är oerhört kraftfullt, och exemplet med Ramadan där tycker jag är slående, för det är ju då muslimerna rent socialt eller framförallt rent kroppsligt lider som mest. De äter inte bla bla bla, gör många uppoffringar, och det intressanta där är att de trots uppoffringarna, eller snarare på grund av uppoffringarna, mår som bäst, för då är de som närmast och påminna om sin tro, att de ser en mening i att de finns och vad de gör, och gemenskapen är att göra det samtidigt med andra över hela världen. Judar och sabbaten finns samma exempel på också. Kristna, hur ofta de går i kyrkan, visar också att det påverkar hur väl man mår. För att tron skapar en gemenskap, tron skapar en mening i saker och ting som händer, som gör att jag lättare kan stå ut när det går dåligt, hitta någonting bra i saker jag inte kan påverka. Och kan också göra att jag känner mig behövd. Jag behöver finnas med på något. Jag tycker triviala exempel som jag brukar skämta om är att veganer mår lite bättre om de får tala om att de är veganer. Jag är själv vegan, det är därför jag tar upp det. Ja, men jag också. Ja. Såg jag kom omedelbart in på ett sätt att berätta det, för det gör vi gärna. Men så här, men jag behöver berätta det för andra, då mår jag lite bättre om jag har sagt det. Så, för det finns bra delar i det. Men vad du än tror på, det spelar ingen egentlig roll. Du kan tro på din kost, på din träning, på en gud som alla möjliga namn och former. Du kan till och med tro på vetenskap. Finns det en iransk studie eller en amerikansk studie som visar att du kan tro på utomjordingar? Det tycker jag är väldigt roligt. Det, att det ger en mening, ett sammanhang, och att du behövs på något sätt, det är ovärderligt. Och det ger dig en sorts grundlycka som du faktiskt kan vakna med varje morgon och starta. Den tron finns alltid med dig från att du vaknar på morgonen. Man kan även tro på jordens undergång, skrev du. Ja, är inte det också en makalös paradox? Jag älskar det. Människor som tror, de här man har sett gå med plakat i tunnelbanan. Repent, repent. Försonas, världens undergång är nära. Maya-kalender, nu är en ny kalender som visar att allt har slut. Man tänker, de borde ju vara gravt olyckliga. Nej, till och med de är lite lyckligare, för att den tron på att de har förstått sammanhanget och de behövs för att tala om för alla att världens undergång får dem att må lite bättre. Sen önskar jag att forskarna hade tagit reda på varför blir de lyckligare av världens undergång. Och det tror jag hänger samman med ett av de andra tipsen, att ha något att se fram emot. Att vi kan inte låta bli att se fram emot. Ja, vi kan inte låta bli att se fram emot saker. Så till och med de som tror världen går under förväntar sig, men då kommer någonting nytt spännande hända liksom. Ja, det är spännande. Men tror då? Mm. Jag... Det är också så här, kan man tro på saker fast man inte vet om det? För att jag är ju inte religiös. Jag hade ju så önskat, jag hade ju så önskat, jag hoppas jag kommer komma dit, att jag tror att något kommer hända för döden. Men nu när jag nämner ordet döden så får jag en lite så här ångest i kroppen. För att jag tycker att det är så tråkigt att historiskt sett i alla fall så kommer det att ske. Och att det är inte heller så långt ifrån. Känns inte heller. Så lång tid som världen har funnits. Så att man bara ser sig själv nu. Han är ju 35. Och jag märker att åren går. Jag ser på lilla Elvis som är 1,5. Han var äldre och äldre. Han springer och börjar prata. Och det ena och andra. Man ser att det tickar kort och gott. Ja. Och att man själv flyttas upp i den här generationsfasen. Så att det är långt kvar men ändå inte långt kvar. Rättvis så känns det som att man bara... Så var man där. Och sen bara så. Ja, då är man morfar eller farmor eller vad det nu än är. Farmor kanske blir. Och sen bara, det är väl något att se fram emot, eller hur? Det har varit nice. Mm. Det stämmer väl du? Ska du vara farfar eller farmor? Ja, klart ska vara farmor om du vill ha det. Är som säger att jag inte ska vara farmor. Ja, eller hur? Helt plötsligt så ser både du och jag fram emot när det blir dags, eller hur? Verkligen. Ja, det var magiskt. Den är ju underbar. Det är ju världens första farmor. Mm. Eller det finns några. Det finns många farmödrar. Men inte så många farmödrar som du än. Nej, inte så många farmor som jag i alla fall.
Men, nej, men vi har ju ett gemensamt intresse och det är ju att förlänga livet. Det går att göra här uppe där vi pratade lite om förut. Men också, jag tror ju på, apropå tro, jag tror att jag ska bli 1000 år gammal. Mm. Därför att jag är så nyfiken på alla medicinska, tekniska framsteg som görs, livsstilsframsteg. Jag vill testa allt det där och se hur det funkar. Så därför tänker inte jag så mycket på att snart är det slut, utan det är fortfarande nästan 1000 år kvar. De åren jag har levt är ju försumbara i det verkligen perspektivet. Och det hänger också samman med min andra tro. Jag tror ju att jag ska kunna ta reda på allt jag är nyfiken på. Och därför måste jag leva 1000 år, annars hinner jag inte, för jag är nyfiken på så mycket. Men det är en tro jag har, att jag ska kunna ta reda på och få reda på så många saker jag är nyfiken på. Det gör det lättare för mig varje dag att komma upp ur sängen. Idag kommer jag lära mig något. Idag kommer jag knäcka någon nöt och ta reda på det här jag har funderat över. Mm. Bra saker. Så att det handlar inte om bara att man tror på någon gud eller någon religiös. Man kan tro på sammanhang, man kan tro på hitta, men hitta någonting som man själv tror på. Ja, precis. Spännande. Du har min mail och telefonnummer, va? Ja. När du hittar de där grejerna som har betytt sådana. Keep it posted, va? Ja. Update. Kör någonting på Facebook bara. Men jag är ju inne på samma sak. Jag har ju verkligen velat till min 50-årsdag att jag ska ha förlängt mitt liv relativt så mycket i alla fall. Mm. Det är ju min 50-årspresent jag skulle vilja ge till mig själv. Du ska bli en väldigt gammal farmor i tid. Jag ska bli världens gamlaste farmor. Det är kanske det jag ska tatuera in. En bild på en farmor på handen. Ja, den är alla underbar. Vad fan? Den är underbar. Men ser du inte det? Uh-huh. Det är så här, man ser en farmor och så här krulligt lockigt hår som inte jag ens har, men jag kommer få det när jag blir farmor, för det får man automatiskt när man blir farmor. Ja, det är så gammalt. Ja. Och sen står det så här, 980 år, står under. Jag älskar det när folk frågar, du sa, har du tid en stund? Kan vi sätta oss ner? Det är jag, 980 år gammal, med krulligt hår. Och så står jag med så här bakplåt med bullar. Ja. Gud vad man ska baka mycket bullar när man blir farmor. Det låter ju härligt. Mycket kanelbullar bara. Det låter jättehärligt. Ja. Jag kommer på bullkalas om jag får. Det får du. Hashtag farmor Alex. Vi går vidare på nästa. Ta ut segern i förskott. Och här pratar vi om då att du pratar ju en del om kokain här i, att man får en så här kokainkick och att hjärnan aktiveras även innan man tar den här drogen. Kan du gå in lite grann på det och hur det här ta ut segern i förskott funkar? Jag älskar den studien. En konstpaus som blev konstig. Jag älskar kokain, lätt som jag skulle säga. Jag älskar tanken på kokain. Och det gör de flesta som har provat kokain. Och det är det som är poängen. Att kokain rent biokemiskt har i stort sett samma signatur som lycka. Jättehärligt. Jättebra på alla sätt. Men precis som lycka är det så att uppleva samma sak igen ger inte riktigt samma kick. Nej. Vi vänder oss ganska snabbt. Vi kan inte vara lyckliga hur länge som helst. Vi kan inte göra samma sak flera gånger och bli lika lyckliga varje gång. Så är det med kokain också. Det är därför det är livsfarligt. Man vill bara ha mer och mer och mer, för kicken blir kortare och det krävs mer och mer kokain för att det ska bli något. Och det intressanta då när forskare sett närmare på vad som händer i hjärnan med den här biokemiska reaktionen som likadan som för lycka är att reaktionen blir mindre och mindre varje gång människor faktiskt tar kokainet, men reaktionen precis innan de tar kokainet är lika kraftfull varje gång. För hjärnan har lärt sig att förvänta. Nu kommer kicken, nu kommer kicken, nu kommer kicken. Och kicken i sig, den har den vant sig av med. Men den här förväntan, den är lika stor varje gång. Så det bästa du kan göra är inte att ta knark, men ha en nära knarkupplevelse. Så tänker jag på det. Att nästan ta knark. Och det är lite samma sak med att faktiskt njuta av saker när de är nära, när de snart kommer hända. Sen kan du njuta av dem när det händer också. Ja, men det är oftast bättre innan. Mm. För då föreställer man sig och då blir det så här. Och då blir det feltänkt så här. Ja, men är det bättre innan, då är det på grund av att jag har trissat upp det, så kan jag inte njuta av det när det händer. Istället för att tänka tvärtom. Är det bättre innan? Unna dig att njuta av det då. Att stanna innan.
när det är så härligt och du kan njuta under en längre tid, för när det väl händer, jag tänker att framtiden är lite som sex. Du tänker på det väldigt ofta, kan inte låta bli, och sen när det väl händer så går det nästan alltid mycket fortare än du hade tänkt och blir inte riktigt sådär härligt. Så njut av det innan. På vägen dit så är 4 sekunder helt okej. Ja. När det väl händer sen. Jag har en sån här egen grej att alltid ha sex på måndagar. Mm. Varför då? Jo, det är så häftigt. Jag älskar. Det finns så många underbara studier om lycka. Det finns bland annat en tysk studie, typiskt nog, så tittar närmare på det lyckooptimerande antalet gånger du ska ha sex. Så de jämför människor som har sex alla möjliga antal gånger i veckan och korrelerar det med deras lycka. Och finner att lyckan peakar vid en gång i veckan. Så tänker man så här, skulle det kunna bero på då att kanske helt andra saker, de som är lyckligast har sex en gång i veckan, beror på att de inte hinner med, för de gör massa andra saker som de är lyckliga av. Så vad är orsak och verkan? Det var det ett forskarlag som gjorde en experimentell studie där de uppmanade människor att ha sex flera gånger i veckan. Ja, ni har sex en gång i veckan och verkar vara lyckliga, men prova 2, prova 3, prova 4 par. Så då. Och det häftiga var att man kunde se att nej, de blev inte lyckliga. Om någonting blev de lite mindre lyckliga. För de njöt inte lika mycket av sexet andra, tredje och fjärde gången som de gjorde den första gången. Och det häftiga med att om du bara sex en gång i veckan, då har du ju hela resten av veckan att se fram emot den här gången du ska ha sex. Och tänk om du då lägger det på en måndag, då är det någonting kul som händer på en måndag som man annars har ångest inför. Och då räddar du ju lite söndagen. Söndagen är ju en dag som borde vara hur lycklig som helst. Det är en ledig dag, du kan vara med nära och kära, göra vad du vill. Helgen som vi ser fram emot hela veckan. Men den är inte den lyckligaste dagen på veckan, inte ens den näst lyckligaste dagen på veckan. På grund av att då har vi redan börjat gräma oss lite. Ja, veckan tar slut, helgen är slut, nu är måndag imorgon. Tänk, då kan vi liksom både ha något kul på måndagen och så kan vi rädda söndagen, för att söndagen så gläds vi åt imorgon ska jag ha sex, imorgon ska jag ha sex, imorgon händer det. Ja, det är ingen dum idé. Eller hur? Har du någon gång funderat på att jag om alla veckodagarna att inte liksom leva efter 7 dagars veckan på något sätt? Det där är ju också alltså så här jättespännande. Och det tror jag mycket kommer hända, ja. Jag hade ju en egen podd som hette Curious på amerikanska som jag gjorde. Jag grävde i massa saker som jag inte var klok på, som tog svimla. En av de sakerna var veckodagar och varför veckodagarna är så laddade med olika saker i våra huvuden. Och när jag började gräva i det, varför har vi veckodagarna som vi har? Det är ju i stort sett ingen som vet. Och grunden till det är räknefel som har gjorts på vägen. Babylonierna och romarna är de vi ska skylla på. Då snackar vi tusentals år tillbaka i tiden. Man ville strukturera året på något mer enkelt sätt som blev månader som från början var 10, inte 12. Det är därför december heter december som borde vara 10, deci. Därför att romarna räknar fel, var tvungna att lägga till 2 månader. Babylonierna tyckte att månader är krångligt, svårt att hålla reda på. Vi måste dela upp det i någonting. Det får bli veckor. Hur långa ska de vara? Vi tar det i dagar. Hur många ska det vara? Ja, vi tar lika många som det finns himlakroppar. Och Babylonien kunde inte räkna till fler än 7 himlakroppar. Det finns en helsikes massa fler himlakroppar. Så det finns ingen rim och reson i varför vi har det vi har och strukturerar samhälle och liv efter. Så vi borde egentligen göra på ett smartare sätt. Men sjukt intressant. Nu lever vi efter det här att vi jobbar 5 dagar och känns det perfekt. Och går på fredag, så går man ledig, så är man ledig 2. Mm. Men det är som du säger, vad är det som gör att människan funkar på det sättet att den kan jobba 5 och sen är man ledig 2? Mm. Varför inte jobba 15 och ledig 8 eller 10? Varför inte jobba 3, ledig 1? Ja. Eller varför inte jobba en dag och ledig en halv dag? Mm. Eller så här, det är inget som säger, vi är inte konstruerade på att det ska vara 5-2. Alltså nej. Hela världen inte. Nej, precis. Jag har provat det själv. Det har varit jättehärligt. Jag har testat olika sådana varianter. Att ta helg på onsdag och torsdag.
att inte jobba mer än 2 dagar i rad eller 3, lite olika sådär. Det är svårt på samhället runt om. Och det är det som är grejen. Jag kan ju göra det i mitt sätt att arbeta och med familjen. Vi är 2 i familjen, vi är 4 i familjen med 2 föräldrar som kan få saker och ting att gå ihop. Så. Och det jag märkte för egen del var att då försvann ju ångesten man hade perioden. Mycket av det här som man bara tar för givet, att en dag är jobbig, en dag är härligt, försvinner ju när vi börjar rucka på hela det här systemet. Men som du säger, fortfarande lever ju kvar mycket i att skola, butiker, väldigt mycket i samhället är strukturerat efter det här, och därför är det svårt och alla kan inte göra på det sättet. Men vi börjar komma dit hän att fler och fler kan göra det och ser förändringar i det. Så i förlängningen tror jag att vi kommer att göra det på andra sätt. Definitivt. Intressant. Vi måste också hoppa in på en av de sakerna som jag tycker är extremt spännande, och det är det här med att man tar ut segern i förskott, att man firar 2 gånger, man firar efteråt. Och i Sverige då är det verkligen, alltså väldigt många lever efter det, den här jantelagen att man får knappt säga att man är duktig, man får knappt fira en gång fast det redan har hänt. Och även om det har hänt, det säger att man har fått in en föreläsning eller att man har fått ett jobb eller att man har lyckats få in en kund, så nästan i det svenska samhället kan nästan vara så, nej men det är stort grattis, nej men det kan avbokas här va, det är inte säkert förrän det är klart, förrän det är klart, förrän det är klart, förrän det är klart. Och sen har man fått in, nej men det är inte säkert nu heller, det kanske inte riktigt avstämt att det gick så bra. Alltså vi är nästan mer så att vi inte ska berätta hur duktiga vi är, eller ska fira något överhuvudtaget. Fira man får ju göra lite tyst sådär. Yes, inte för mycket. Och det gör att vi inte njuter så mycket av det härliga som händer, det som vi gör och det vi är. Det är en jättestor förlust. För det händer härliga saker, vi gör och är härliga saker mest hela tiden, varje dag, om vi bara tillåter oss och ser det och därmed firar det. Det gör en jättestor skillnad. Det här vi tillåter oss att fira är det riktigt stora som är helt säkert, men det händer inte så många gånger i livet om året. Så som ekonomiprofessor tycker jag det blir jättedålig ekonomi i att inte tillåta sig att vara glad, njuta under så långa perioder för att sen vid sällsynta tillfällen njuta fantastiskt härligt någonting som ändå inte varar så länge, för att vi ändå inte kan längre än 3 månader, och jag har ju funnit i studier på hundratusentals människor. Inte längre än så kan vi riktigt stanna kvar i lyckan över de här stora grejerna. Men om vi liksom kan unna oss de små lyckostunderna, fira det, så blir det ju så mycket mera sammanlagt. Och också tänka att det är inte en konkurrens. Det är jätteviktigt att jag firar och blir lite lycklig innebär inte att jag berövar någon annan möjligheten att vara, utan tvärtom så kan jag bjuda in den och fira med mig. En sån enkel sak som på gymmet att göra en high five efter att man har klarat en lite tyngre vikt eller något sånt där. Blir båda glada av. Att lägga ut något i sociala medier behöver inte vara att skryta, utan om man faktiskt är öppen med att det här är jag glad för och vill dela med dig, och jag som mottagare också kan känna att men det här kostar inte mig något. Jag känner ju dig, farmor Alex. Jag är ju jätteglad att få vara med och njuta av det här häftiga du gör liksom. Ja. Så vinner vi alla på det. Men tror inte du också att om det är som att man firar någonting innan, vi säger att man ska på ett viktigt möte, så firar man innan att det kommer gå jättebra på det här mötet. Tror inte du att man ökar sannolikheten också att det kommer att gå bra genom att man hoppar in i en visualisering och man tänker hur bra det kommer gå, att man på något sätt förutsätter att det här kommer lyckas bra. Sen när man väl kommer in på det där, har man redan varit där, och man som om man skulle gå in på det här mötet och göra tvärtom in, och så tänker man hur dåligt allt kommer, hur misslyckad man kommer bli, eller som många tänker på, en studie var i USA om frågan, vad är du mest rädd för, och på andra plats kom döden och första plats kom att prata inför folk. Går man in med den känslan, man ska prata inför hela klassen och tänker, jag är så dålig, så dålig, så värdig, så det är klart att det ökar sannolikheten på att det inte kommer kännas bra när man väl står där. Tror inte du att det ökar sannolikheten om man firar in att det också ökar på att man kommer få igenom det man vill? Ja. För fira gör dig lite lyckligare, och är du lite lyckligare så blir du lite mer optimistisk, öppen, vågar lite mer och ökar sannolikheten att det går bra. Det kan ju förklara sådana här fantastiska forskningsresultat som visar att människor som i genomsnitt är lite lyckligare
har lite mer tur i kärlek. Vilket betyder att det är egentligen inte tur, utan det finns en systematik i det där. Himla orättvist egentligen. Man tycker att de som är lite mindre lyckliga skulle ju förtjäna lite kärlek och kunna bli lyckliga av det. Är du en olycklig singel vore du väl toppen om du får uppleva kärleken. Är du en lycklig singel? Det är då folk vill ha dig. Men jag är ju lycklig som jag är. Men jag vill vara tillsammans med dig. Ja, men det är därför som det brukar vara också så att folk som hittar någon så bara har de kanske kämpat jättelänge för att hitta någon. Så hittar de någon och rätt för det så kommer jättemånga till. Ja. Och då bara, varför kommer just nu? Nu har jag hittat en kille, nu har jag hittat en tjej. Och nu så hör den av sig, den hör av sig, den av sig. För man utstrålar den här lyckan. Ja, för den lyckan gör dig till en bättre version av dig själv. Du blir gladare, mer öppen, optimistisk, inbjudande. Folk vill vara med dig, vill dela den där härliga känslan. Mm. Så är det verkligen. Nu går vi in på också någonting här. Vad kul ändå att jag skrev här. Här står det. Ser du vad står där? Ja, det var ju. Gammel farmor. Vad sjukt. Ja, det är next level. Next level. Farmor Alex här. Jag tog gammel farmor. It's a sign. Vi får se nästa gång. Ja. Om det är så när du och jag ses så har jag en så här farmor på handen. Åh, jag längtar till att ses nästa gång. Alltså, hade inte det varit legendariskt eller? Gammel farmor. Vi får se. Vi får se. Det måste vara lite så här att du utmanar ju mig, men jag måste smälta lite. Jag tycker jag måste smälta lite. Från att jag kom hit idag så vet man aldrig vad som sker om man träffar Mikael Dahlén. Och nu så går en tanke hem att jag eventuellt ska ha gammel farmor tatuerad. Det sker idag också, den här gången igen. Ja. Farmor tatuerad vandern. Ida kommer ju förbjuda mig att träffa dig sen. Vad ska hända sen? Vi får se, men jag gillar den. För att jag gillar den. Alltså jag gillar den då. Tatuera in farmor. En sån här gammal seriefigur eller så farmor. Mm. Och sen står en ålder under och sånt där. Kanske. Jag gillar den för den är så himla konstig. Men så himla konstig blir så himla vackert. Ja, jag älskar den. Det är genial. Det är genial! Ja, vi får se. Men här, gammelfarmor har jag skrivit här. Men det är din gammelfarmor med hunden Billy. Vad har det för koppling till att unna sig? Man ska unna sig med saker. Mm. Det var min gammelfarmor, säger vi. Egentligen var det min gammelmorfar. Men det är en gammelfarmor. Han kanske var en gammelfarmor innerst inne, men inte kunde säga det på den tiden. Måste vara så. Som hade choklad på sitt sängbord som hans jycke, puden Billy, kom och påminde honom om varje natt. Du har choklad på sängbordet, ska vi inte ta varsin bit? Och läkaren sa till gammelfarmor att det där är inte bra. Du har en vacklande hälsa. Det är inte nyttigt av flera anledningar. Och veterinären sa du, man ska inte ge hundar choklad. Det är inte bra. Men det sket de i. Båda två. Åt vid 6-snåret på morgonen under våren och redan vid 3 på morgonen på sommaren när solen gick upp tidigt. Billy kunde inte klockan så. Han säkert med en till lite senare på morgonen. Och de blev båda två långt äldre än de förväntades bli. Gammelfarmor blev 93 och Billy blev ju hundår, bra bit över 100, jag minns inte hur många. Trots att de gjorde det här som inte alls var bra för dem, eller kanske på grund av att de gjorde det. De hade någonting som redan när de vaknade på morgonen hade gett dem ett litet leende på läpparna som kändes bra och som kände att det gav dem någonting. Och det kände också, förutsätter jag, att det här har jag inte pratat mer om. Särskilt inte med Billy som inte kunde svenska. Men att det gav en känsla av att jag har lite kontroll över livet. Någonting kan jag påverka. Jag är 90, 91, 92, 93. Men jag kan fortfarande påverka mitt liv och bestämma själv. Och unna sig. Ja. Unna sig någonting. Och vara lite... Precis så. Och var lite busig också. Det gör ju också att den håller sig ung. Och det fanns en rolig australisk studie på som jag hittade. Som visar att människor som gör någonting busigt känner sig yngre. Vilket också är jätteviktigt. Känner du dig yngre så blir du ju lite gladare och beter dig lite yngre. Och alla de bitarna. Och blir lite lyckligare varje dag. Och där får du också berätta om dina skumtomtar som du har. Ja, men det är ett sånt exempel. Absolut. Jag älskar ju skumtomtar. Vilket många i det här landet verkar göra kring jul.
ett par veckor när skumtomtar säljer som inget annat godis. Men jag nöjer mig inte att äta skumtomtar fram till 13 dagen eller så, utan jag fortsätter ju och äter ju ett par skumtomtar så sent som på vägen hit. Och folk tycker, men nu är det ju tusen om inte säsong, det är ju det är påsk snart. Nu du Mikael, ja. Nu är du helt ute och cyklar. Ja. Och till och med senaste midsommarafton så hade jag med mig påsar. Som jag delade med mig till alla, så det var jättekonstigt. Men alla satt och fnittrade som småbarn. Sitter vi och äter skumtomtar nu på midsommarafton. Som ju var jättekul. På grund av att det var lite busigt, jättebra. Det var lite fel. Och för mig både att förlänga, jag gillar ju skumtomtar. Jag måste ju inte sluta för att det är fel. Du fördärvar julen, säger folk. Men julen är bara 2 veckor lång. Resten av året är 50 veckor. Enkel matematik, säger ekonomiprofessorn. 50 veckor mot att försöka 2 veckor. Men också ju mer folk säger, det där kan du inte hålla på med, det är fel. Desto mer njuter jag av det. Att jag kan det ändå. Att du är lite busig. Ja. Som är jättehärligt att inte hela tiden fastna i det här vi alla känner. Nu ska jag vara duktig, nu ska jag göra rätt för mig. Och så vidare. Och så helt plötsligt blir livet så någonting där jag bara ska ticka en massa rutor och leva upp till alla krav jag har och andra har. Och, den leder ju också in på den andra, en av de sakerna, så här, var dig själv. Mm. Alltså att man ska försöka vara sig själv. Och när man lyckas vara sig själv och göra någonting man själv tycker är kul eller trevligt, så mår man ju också mycket bättre. Mm. Det är helt fantastiskt. Det förklarar ju bland annat en av de här knutarna som gång på gång brottas med inom lyckoforskningen. Hur är det egentligen? Blir man lycklig av att ha väldigt mycket pengar? Nej, det blir inte. Du blir lycklig av att få eller på något sätt göra dig väldigt mycket pengar. Precis när det händer, precis som allt nytt. Gör dig lite lyckligare, men det varar inte så länge. Och då var det några forskare, helt fantastiskt tycker jag, som lyckades få fatt ett gäng av de människorna som är på Forbes lista, amerikanska affärsmagasinet, över världens rikaste människor. Snuskigt rika. Och mäta deras lycka och jämföra med genomsnittet. Och kunna konstatera, men lite, det tål 3 lite. För så lite är det. Lite lyckligare är de faktiskt. Så okej, kan du bli snuskigt rik så du blir världens rikaste människa, så kan du bli lite lyckligare. Men det är så lite att det är försumbart. Och en förklaring till det är att de faktiskt inte hade så stark självuppfattning. Som att en förklaring där kan vara att de fick svårt att separera sig själva från alla de här pengarna. Vad är jag? Vad är mina pengar? Vad uppskattar människor i mig och i mina pengar? Att det är så viktigt att det de fick med alla möjligheter de fick med pengarna samtidigt balanserades med att de inte riktigt landade i sig själva på det sättet. För det är så oerhört viktigt att kunna landa i dig själv. Att tro på dig själv, veta vem du är, att vara snäll mot dig själv. Alla de bitarna. Har du någon tips som man får ett bra självförtroende? För att det känns som att du har ett bra självförtroende, att du vågar gå mot normer, att du vågar vara dig själv och att du har så här, byggt upp det under åren, antar jag. Ja, men jag har ett gott självförtroende. Du har ju fått mig att våga alltså göra saker, utmana, exempelvis naglarna. Att så här, det hade jag ju inte gjort om jag inte hade träffat dig, för att jag hade blivit inspirerad av. Och det hjälper mig jättemycket att säga det. Jag har ett gott självförtroende, men en ganska dålig självkänsla alltid haft, så det är viktigt att separera. Jag har jobbat med dem på olika sätt. Självförtroendet är att jag tror att jag kan klara av precis vad som helst, vad jag än gör. Och det kommer sig av att jag ju faktiskt testar nya saker hela tiden. Och med allt jag har testat har jag överlevt. Och någonting bra har kommit ur det. Och jag är ofta lite rädd och tycker det är lite läskigt att göra saker. Men jag väljer att springa mot den rädslan. Och komma ut på andra sidan. Istället för att springa ifrån det. Och för varje rädsla jag springer igenom, desto mindre intensiv blir rädslan nästa gång jag är rädd för något annat. Ungefär som den här kokainkicken. Funkar i andra riktningen också. Så det har varit mitt sätt med självförtroende. Att faktiskt testa och se. Vad är det värsta som kan hända? Ja, du dör.
största rädslan, eller ja, den största rädslan var ju att du får åka runt i världen och hålla föreläsningar om det. Men i övrigt så går det ganska bra. Och självkänslan å andra sidan är något annat, att jag inte riktigt känner att jag är en bra människa. Att jag är en människa som folk kan tycka om. Men det är ju en del i att jag faktiskt påminner mig om att inte frustreras, utan att jag hela tiden jobbar på att bli lite bättre på det. Så får jag ihop dem liksom. Mm. Men känner du att du gör saker fel, eller är det att jag själv kan känna ibland att man sitter här i en framgångspodd, jag känner att jag utvecklar mig hela tiden på allting och läser själv, läser böcker och allt möjligt så här. Men ibland kan jag känna att jag inte reagerar på, eller att jag inte agerar på det sättet som jag skulle vilja göra. Att mitt temperament kanske sticker upp lite för mycket, eller att jag känner att jag inte har att jag skulle vilja agera på sånt där. Mycket handlar ju om i relation också. Alltså när jag kommer hem till Ida och sen är det någonting som vi bråkar om, så jag känner så här att så hade jag inte velat agera i det här läget. Jag skulle inte vilja känna den aggen i det här lilla, eller jag skulle inte vilja göra det, eller jag skulle inte vilja med kollegor att jag kanske blir för stressad på någonting, eller att jag inte beter mig tillräckligt trevligt när jag är inne i en affär eller träffar någon granne. Det finns massor av grejer som jag känner så här, oh shit, här behöver jag verkligen jobba på. Ja. Och jobba konstant hela tiden. Och jag har en bra bit kvar. Känner du något liknande i sådana grejer? Är det det du är inne på, eller är det något annat? Ja, men det finns en del i det också. Och återigen den här förtröstan, och att till och med kunna se fram emot att jag kommer utvecklas, bli bättre. Att inte bara förtvivlas över att det är så här jag är. Och det är inte bra nog det för att leva med, utan du faktiskt utvecklas hela tiden och kan bli på ett annat sätt om du vill. Och det är en del. Och sen också delen är att vara snäll mot sig själv och inse att du måste inte vara perfekt. Du kan göra fantastiska saker och lyckas och inte lyckas med dem, men också i vem du är. Som människa så måste du inte vara perfekt, snyggast och älskad av alla. Det är okej, var lite snäll mot dig själv. Vi hoppar in på den absolut sista. Då tänkte jag att vi ska prata lite tacksamhet. Och det kan ju också vara bra att se på de tiderna som vi också är idag. Mm. I att det finns väldigt mycket att vara tacksam för, fast det ibland kan kännas att... Det känns ganska långt ifrån kanske. Man kanske bara mår dåligt, allmänt är deprimerad, man har förlorat jobbet eller det har hänt någonting, eller nu också i världen så är det väldigt stökig period, och kommer antagligen vara ett tag framöver också. Ja. Vad har du att säga om tacksamhet? Tacksamhet är jätteviktigt och underskattat. Tacksamhet påverkar väldigt mycket hur vi mår, men inte så mycket som det skulle kunna, för att vi så lätt glömma bort och vara tacksamma. Vi är så snabba att ta för givet det vi har och är och får. Och det är oftast när vi berövas det på något sätt som vi påminns om det. Som du var inne på förut, att förlusten upplevs starkare än vinsten och glädjen när vi har det och får del av det. Så det märks definitivt i krissituationer när vi förlorar tryggheten vi har på olika sätt, så att vi inte känner oss trygga ekonomiskt, socialt, ansiktsmässigt. Då förstår vi ju vad bra vi hade det som vi inte tänkte på förrän nu, när vi inte är säkra på att vi kan ha det och ha kvar det på ett tag. Så dels det att tänka på, men vad har du fortfarande kvar? Och tänka på, vad tacksam för det. Vad tacksam för att vi ändå lever i ett så fantastiskt samhälle, att ingen av oss omedelbart hamnar på bar backe. Att vi har vård, omsorg och så vidare som jobbar på högtryck nu och ger alla samma möjligheter att kunna klara sig och hantera det här. Det är helt fantastiskt. Att vi har teknik och skärmar som gör att vi inte behöver bli och känna oss helt ensamma, även om vi sitter i karantän och inte kan gå utanför dörren, men ändå kopplas upp och mötas och jobba tillsammans. Sådana grejer är ovärderliga, att kunna hantera något sånt här stort händer. Och även i det lilla,
att stora hemska saker pågår nu, men att ändå tillåta sig att hitta små, små ljuspunkter i det där som ger dig energi och ork att ta dig igenom det där. Att ändå vara lite optimistisk, våga tro och hoppas. Det börjar ju i de små, små ljusglimtarna som vi nu kan mer aktivt titta efter. Och vad tacksamma, jag är jättetacksam för att sitta här med dig. Tacksam för kaffet du bjöd på. Det finns ju massa sådana saker hela tiden. Som inte förändrar hela mitt liv för evigt, men faktiskt kan få mig att få en lite varmare, skönare känsla här och nu. Och att säga det är ett väldigt enkelt och fungerande sätt att påminna sig. När någon bjuder på kaffe, när någon sträcker ut en hand, när någon håller upp dörren, när någon gör någonting snällt. Säg tack bara. Då påminner du själv automatiskt. Nu gjorde någon något snällt mot mig. Nu har jag något att vara tacksam för. Och det är någonting som också smittar av sig på personen jag säger det till. Som blir glad och känner att jag gjorde någonting bra. Jag hjälpte den här personen. Superstort tack till dig, Mikael, att du var med. Det har varit en stor ära att ha dig med. Allt är intressant att höra på dina tankar och allt kring runt om. Och det är väl fantastiskt att prata om lycka nu också. Så att stort, stort tack. Om det är så att man vill komma i kontakt med dig så finns du på Facebook. Amen. Och på Instagram. Och där gör du en del också väldigt intressanta inlägg. Och det är bara Mikael Dahlén. Ja, med min konstiga stavning. Precis. Ja. Fantastiskt. Stort, stort tack att du var med. Hjärtans tack. Stort tack att du kollade på den här videon och hoppas du gillade det. Du får jättegärna göra mig en tjänst och tryck tumme upp om du gillar det och även subscriba på kanalen så kommer du få massor av härliga, grymma grejer. Tack för att du kollade.